Hej, jag heter Nino. Jag skriver poesi och sen så arbetar jag också som tågvärd. Generellt är ju tågen väldigt, väldigt bra plats att skriva på, har jag märkt själv. Och nattågen speciellt, det skapas som en bubbla liksom av tid som man kan använda på alla möjliga sätt. Men skrivande, det är ett bra ställe att skriva på. När du åker och det kommer nya människor, det kommer nya miljöer, så är det som att det automatiskt blir inspirerande liksom. Så jag föredrar verkligen att skriva på tågen, att bara sitta på en och samma plats liksom. Och vill man anmäla sig till denna skrivartävling så kommer man till bistron senast klockan 23 ikväll. I indiska kultur vatten som gudinna. Så därför jag skriver lite om vatten. Vi tre har skrivit en dikt tillsammans genom att skriva en eller två meningar var och sen vika lappen. Och så får nästa fortsätta då utan att veta vad som står här uppe då. Väl i bistron, väl i dimman, några bekanta ansikten, en poet, två, en serietecknare, en liten bebis. Är fascinerande att iaktta. När jag vaknade låg jag i lådan. Det var mörkt. Bara några strålar ljus stack in genom springor i locket. Lådan skumpade fram över något, liksom rörde sig som en karusell. Det guppade framåt. Jag kände mig åksjuk illamående. Då hörde jag ett kluckande, skvalpande ljud. Ljudet av vatten. Vi vill få in de här rösterna, texterna av människor som bara råkar befinna sig här, som kanske inte alls hade fått den idén. Det är lite tanken. Så vi vill liksom hylla det här som händer på just ett nattåg där man är bland främlingar fast ändå i någon slags intimitet.